Hej och god morgon och välkomna till Lettland och Cecis. Vad ska vi göra i videon? Ska vi gå och kolla på kameler? Är vi verkligen i Lettland? Ja, det är vi. De har någon kamelpark som de har på Öland, har de ju också där. Han var ju med på Bondesökerfru för många år sedan. Någon sån här kamelfarmare. Kamelbonde på Öland. Ja, men vi ska gå en vandring här som heter One Day Around Cecis. Jag är på väg till startpunkten egentligen, skulle jag säga. Ligger ungefär en timme utanför stan. Och stan såg ni i förra videon lite grann av. Och ni kommer att se den i nästa video när jag reser härifrån. För nästa video, då blir det ju en resevideo igen. Då är det ju sista landet på resan. Får man inte räkna Sverige då. Sista landet som man kan pricka av som man har varit i. På denna resan. Då får vi se vad som händer i framtiden. Det kan bara tiden utvisa. Men vad ska vi göra i den här vloggen? Vi ska vandra ungefär 2 mil. Tror jag. Ja. Se lite landskap. Det blir mycket landskap då, hoppas jag. Det har blivit landskap, kanal nu, tror jag, lite. Och kanske lite för mycket mig. Man har inte sett på så mycket karaktärer som man kan filma, eller situationer som man kan filma, som man gjorde i centrala Asien. Eller Asien överlag. Bara att dra upp kameran så blir det content. Men ja, det är ganska fridfullt här. Det är väldigt fridfullt. Ute på landsbygden nu, känns det som. Ja, men häng med på en dag runt Cecis här i Lettland. Första sevärdheten har vi hittat. Wow! Det är en grotta. En Ligavas-grottan här i den här lilla dagens track. Här runt Cecis. Ja, här har ni det. En liten grotta. Men vi fortsätter. Som sagt, ni har sett lite natur. Vad har vi gjort? Ja, man, det här gammal bobbana såg ni också, som jag gick igenom. Det var inte mycket kvar av den. Men ja, mot nästa. Det ska vara en, vad säger man, cliff. En, vad är det på svenska? Vad är det? Cliff. Bergs. Jag har helt tappat svenska nu. Pratar aldrig för mycket engelska. Cliff. Kommentera gärna vad det är på svenska. Vad heter det på svenska? Jag börjar bli som Victoria Silvstedt. Glömmer min svenska. Det här är ju enda gången jag pratar svenska. Det är ju när jag gör mina videos. Och när jag ringer hem till min familj då. Och mina vänner. Ja, men vi fortsätter vår dag.
Kommit ut från vildmarken. Kommit till en korsning här. Ska jag ta gå ditåt? Ska jag gå rakt fram? Eller ska jag gå ditåt? Vad tycker ni? Kommentera gärna om jag går rätt väg. Jag går ditåt, tänker jag. Så får vi se vart vi hamnar. Jag tror jag har ganska bra koll vart vi är. Det enda jag inte riktigt hade koll på, det var när ni såg nyss när jag filmade när jag var ute i skogen. Då var jag vilse, nästan aldrig, men det fanns inga skyltar och inga stig, knappt några stigar. Så då fick man testa på sitt vildmarksliv. Ja, men vi fortsätter vår dag här runt Sissis. Jag har inte käkat något än, druckit vatten och ätit en glass. Som ni såg. Vi får se. Jag tror inte det blir någon mat på den här vandringen. Får checka på några bufféer som vi har gjort i de tidiga videorna. Kan man lyxa till det lite. Men nu drar vi hitåt. Kommit in i urskogen igen här. Och tänkte faktiskt avsluta denna videon här. För ni har fått se lite natur runt om här i Sissis. Men jag har inte fått se när jag kommer tillbaka. Det får ni se i nästa video. För då är det en riktig resevideo. Det kan man säga att det blir en video. Hur tar jag mig från urskogen i Litauen är jag ju i. I Lettland till Estland. Jag ska till Lettland till Estland. Till Pärnu blir nästa video. Så jag får inte missa. Men tack för att ni har tittat så här långt. Och kommentera. Och prenumerera. Det brukar jag aldrig säga, men gör gärna det. Så missar ni inte nästa video. Som blir en riktigt traditionell resevideo från den här serien som jag har gjort genom Europa nu. Så vi hörs. Vi ses nästa gång. Hej! Bye bye!